Ja, bloggen är på Idrottsparkens B-plan. Tisdag kväll mot Halajev har träning och jag står här med tränaren Björn Kjellin. Lite efterkommentar till segern mot Tord först, Björn. Hur känns det så att några dagar senare? Jo, det känns riktigt bra. Jag tycker det är en ganska stabil match defensivt och att vi får igång ett skapligt anfallsspel också. Framförallt skapar vi ganska mycket chanser. Främst i första halvlek då, även om vi inte får hål då, så tycker jag att vi tröttar ut dem en hel del så att det kommer i andra istället. Det är en rätt bra prestation tycker jag, över 90 minuter som vi är nöjda med. Och 7 matcher i rad utan förlust nu, vad är den största förklaringen till det? Ja, det största förklaringen har varit att vi har varit att det är stabila defensivt. Det har vi egentligen varit i alla matcher utom en. Det har varit nyckeln egentligen. Sen har vi ju lyckats avgöra matcherna. Även när det har varit lite jämnt och vi inte har spelat så bra, så har vi haft några starka spelare i deras sista tredjedel som kan avgöra matcherna. Så att, det är väl så. Vi har varit lite starkare tycker jag motståndarna i flera matcher fysiskt i slutändan också. Ja, och sen är allting förändligt om man tittar sig runt här. Jag vet inte, det går inte att se de spelarna här nu, men det är i alla fall 2 belgare från Guinea ursprungligen och så är det 2 brassar då från, som spelar Division 8-lag i Örebro som är 4 stycken som är lite testspelare. Vad har du på kommentar till det? Ja, de här brassarna spelar, eller den ena brassan spelar ju ett Division 4-lag då, så att det är Division 8-laget som tar hit. Nej, vi har fått lite tips och det går lite riktigt. Alltså, det kan ju vara så att någon av våra spelare försvinner i sommaruppehållet och då gäller det att vara med och vara ute i tid och se om vi eventuellt behöver fylla upp truppen eller någonting. Så det är därför de är här och provar. Men ingen sådär jättekonkret? Nej, det är inget liksom överhuvudtaget, utan det är bara tips och rådgivare, agenter som hör sig för och då får man ibland tacka jag till att titta på spelarna i alla fall, får vi se om det blir något mer överhuvudtaget. Avslutningsvis innan du får instruera spelarna vidare här, lite inför måndag mot Torne då, eller nej, mot Tenhult borta. Så här, lite tankar inför den matchen. Vad är svårigheterna där i Tenhult borta, är det några känslor? Ja, jag tycker alla bortamatcher har varit svåra. De flesta lag känns lite tryggare på sin hemmaplan. Men det är, alltså, vi kommer att få göra en matchprestation i 95 minuter för att komma med poäng därifrån. Men gör vi det, är vi disciplinerade som vi var senast så ska vi kunna ta poäng och helst 3 där också. Och innan det spelar ni mot Mjölby Södra på torsdag, hur ordinarie blir ni då borta? Ja, vi har alltid bästa laget för dagen. Ja, så ni siktar på att gå vidare då? Ja. Tack Björn, vi ses vidare. Okej gubbar, vi tar vatten! Lämna bollarna här! Ja, bloggen ska också ta vatten, så vi lämnar från Idrottsparken. Aj.